Välkomna tillbaka, ni som var med den första timmen på den första presentationen. Och välkomna, ni som precis har anslutit, och en glad sabbat. Jag heter Bengt Daluv. Jag kommer ifrån Sävedalen utanför Göteborg i Sverige. Och Jag är, som ni som var med i den första timmen förstår, jag är varken pastor eller bibelarbetare, utan jag är en helt vanlig medlem av Adventisterna. Jag döptes, som jag då berättade, för drygt tre år sen. Det här är, som ni förstår, min första, mitt första försök till predikan. Så att jag ber er att ha lite överseende med min oerfarenhet. Innan vi börjar så tänkte jag att vi skulle bjuda in Vår Herre till att vara med oss. Så låt oss be. Far i himlen. Ja. Tackar tacka dig för möjligheten att besöka Light Channel idag. För möjligheten att få predika reflektioner kring ditt ord till dem som lyssnar. Jag ber att du ska välsigna den stund vi har framför oss. Sänd din heliga Ande till oss till att verka för att det inte är mina ord som ska predikas idag, utan dina. Att de är i enighet med din plan, din önskan. Verka också för att var och en som tar del av budskapet kommer att uppfatta det som sägs på det sätt som du avser. Verka för att det blir ett budskap som fyller mångas behov. Ett budskap som är viktigt och nödvändigt för den tid vi lever i. Herre, detta är vår bön och vi ber i ditt namn. I Jesu Kristi namn ber vi. Amen. Mm. Som ni ser min predikan idag, den har som titel ”Det är dags att börja följa Guds uppmaningar”. Och det handlar i grund och botten om tre änglars budskap. Tre änglars budskap, som är Guds gåva till sitt folk i den sista tiden. Det är Guds uppdrag. Och Det innehåller en uppmaning till oss. Gå ut och förkunna tre änglars budskap. Uppdraget har getts till alla som väljer att vara Guds folk. Men samtidigt så ska vi vara medvetna om att det är just sjundedagsadventister som har givit ett särskilt ljus i frågan, just genom Ellen White, vår profet. Genom Ellen Whites ord så får vi veta hur viktigt detta är. Jag läser ifrån eh, hennes eh, Text Vägledning för församlingen, eh, del 3, eller från Nine Testimonies 19. I särskild bemärkelse har dagsadventisterna ställts i världen som väktare och ljusbärare. Åt dem har anförtrots den sista det sista varningsbudskapet till en förlorad värld. På dem lyser ett underbart ljus från Guds ord. Ett arbete av största betydelse har anförtrots, förtrots dem, nämligen att förkunna den första, den andra och den tredje ängens budskap. Ingen annan uppgift har så stor betydelse. De får inte tillåta något annat att uppta deras uppmärksamhet. De allvarligaste sanningar som någonsin har anförtrots människor har getts till oss för att vi ska kunna förkunna dem för världen. Att förkunna dessa sanningar är vår uppgift. Världen ska varnas och Guds folk ska vara trogna mot den, mot den förtroendeuppgift som tilldelats dem. De får inte sysselsätta sig med spekulationer, inte engagera sig i affärsföretag med otroende, ty detta skulle hindra dem i deras av Gud givna uppgift. Kristus säger om sitt folk, i ären världens ljus, från Matteus Kapitel 5.14. Det är av inte ringa betydelse att Guds råd och planer så klart har avslöjats för oss. Det är en sällsam förmån att kunna förstå Guds vilja så som den finns uppenbarad i profetiernas oryggliga ord. Det lägger ett tungt ansvar på oss. Gud väntar att vi ska förmedla till andra den kunskap som har getts oss. Det är hans avsikt att gudomliga och mänskliga redskap ska förena sig för att förkunna varningsbudskapet. Och som vi ser så är det allvarsamma ord som förmedlas. Det är de viktigaste sanningarna som någonsin har anförtrots människor, säger Ellen White. Och hon säger vidare att vi får inte tillåta något annat att uppta vår uppmärksamhet. Men har vi förstått det här? Har vi förstått allvaret? Följer vi uppmaningen? Eller är det dags att börja följa den? Är det dags att börja följa Guds uppmaningar? Ja, låt oss titta närmare på det. Vad är tre änglars budskap? Vad innebär det? Vi är säkert alla bekanta med det. Men hur ska vi förstå budskapet? Låt oss titta på vad Bibeln säger. Och låt oss börja med den första ängelns budskap. Jag läser från Uppenbarelseboken kapitel 14, 6 och 7. Och jag såg en annan ängel flyga i mitten av himlen. Han hade ett evigt evangelium att förkunna för dem som bor på jorden och för alla folkslag och stammar och folk och språk. Han sa med hög röst. Frukta Gud och ge honom ära, för stunden har kommit för hans dom. Och Tillbe honom som har gjort himlen och jorden och havet och vattenkällorna. Ganska enkelt, ganska enkelt att förstå. Ett evigt evangelium ska förkunnas. Det är betydelsen av Jesu liv och vad han gjorde för oss på korset. Det är betydelsen av frälsningsplanen. Men till hur många människor? Ja, svaret står där. Alla människor. Hela jordens befolkning. Vi ska frukta Gud och vi ska ge honom äran. Det är honom vi har att tacka för allt. För livet, vad vi uppnår i livet, <clears throat> de svårigheter vi möter, som ju faktiskt är en chans till lärdom. Vi ska tacka för de kontakter han genom sin försyn låter oss upprätta. Allt har vi faktiskt honom att tacka för. Sedan läser vi vidare, stunden för hans dom är inne. Ja, det är kanske inte lika självklart. Vi som tillhör sjundedagsadventisterna förstår att första engelska budskap det skulle börja förkunnas med start vid tiden före 1844. Vi förstår att det var då den undersökande domen påbörjades. Det var då som Jesus gick in i det allra heligaste. Och Domen kommer att pågå ända fram till nådatidens slut. Därför så ska vi alltså fortsätta att kunna Första Engels budskap ända fram till nådatidens slut, naturligtvis. Och Vi ska också tillbe honom, som vi förstår av Första Engels budskap. Ja, vem då? Jo, han som är vår skapare. Han som är allting skapare. Den Gud som på sex dagar skapade allting. Den Gud som på sjunde dagen vilade och som instiftade just den dagen som en dag för tillbedjan och umgänge och för för oss. Umgänge med varandra och också med vår skapare. Så låt oss gå vidare och ta en titt även på andra engels budskap. Uppenbarelseboken 14, vers 8. Och En annan ängel följde efter och sa Fallet, fallet är den stora staden Babylon, därför att hon har gett alla folk att dricka av sin otukts vredesvin. Mm. Här blir det lite svårare. Fallet är det stora Babylon. Även det är, förstår vi sjundedagsadventister, en koppling till händelserna 1844. För det var de som avfärdade William Millers budskap som faktiskt var en del av Babylon vid det tillfället. Ellen White har följande att säga om just det tillfället. Då kyrkosamfunden ej ville mottaga det första engelska budskapet förkastade de ljuset från himlen och förlorade Guds ynnest. De förlitade sig på sin egen kraft och genom att sätta sig upp emot den första ängelns budskap ställde de sig på en sådan ståndpunkt där de ej kunde se ljuset av den andra ängelns budskap. Men de som älskade Gud och som led och förtryck antog budskapet, fallet, fallet är det stora Babylon. och Man lämnade kyrkosamfunden. När slutet av den, stora, den, den andra ängelns budskap såg Nära slutet av den andra ängens budskap såg jag ett stort ljus skina ned från himlen på Guds folk. Strålarna av detta ljus vore klara så som solen, och jag hörde änglaröster som ropade. Se, brudgummen kommer, Gå nu ut och möter honom. Vi ska också läsa ytterligare en bild, en text ifrån Ellen White. Och Det är från adventsbudskapet 298, eh, sidan 1. Detta var midnattsropet som skulle giva kraft åt den andra ängens budskap. Änglar utsändes från himlen för att väcka de försagda heliga och bereda dem för det stora verk som skulle utföras. är män som hade de största gåvorna vore ej det första att antaga detta budskap. Änglar sändes till ödmjuka, gudfruktiga personer och nödgade dem att ropa ”Se!” Brudgummen kommer, går nu ut och möter honom. De som blev anförtrödda detta rop skyndade sig och stad och förkunnade det i den heliga Andes kraft. Och man väckte de försagda bröderna. Detta verk var ej grundat på människors klokhet och lärdom, utan på Guds kraft. Och då Guds barn hörde ropet kunde de ej motstå det. Det som vore mest andligt sinnade vore de första att mottaga budskapet. Och det som förut varit ledare i verket vore nu den sista att antaga och förkunna budskapet. Se, brudgummen kommer, gå nu ut och möten honom. Så även den andra ängens budskap, förstår vi, ska fortsätta att förkunnas till nådatidens slut. Men, men vem är Babylon för vår tid? Och vad innebär det att dricka av sin otukts vredesvin? För att förstå det här så krävs vaksamhet. Vi måste studera profetiorna, men inte bara profetiorna utan även utvecklingen i världen. Och Vi måste koppla utvecklingen i världen till dessa profetior. Vi förstår då att Babylon är kopplat till det första riket i Nebukadnessars staty från Daniel kapitel 2. Vid vidare så förstår vi att det är det system som genomsyrar de fyra världsrikerna som beskrivs av statyn. En studie av historien skulle ge oss en insikt om att det är så kallade hemliga sällskap, eller på engelska ”secret societies”, som det här systemets anda förs vidare till jordens alla hörn. Faktiskt till alla religioner och till och med till ateismen. Babylon innefattar med andra ord allt. Allt utom Guds folk. I Uppenbarelseboken kapitel 13, vers 3, så läser vi hela jorden greps av beundran för odjuret. Och man följde det. Men vi vet att det är ett system, Babylons system. Det är ett system som kommer att förstöras. Det går under vid Jesu återkomst. Hela systemet förintas. Det förintas, precis som vi ser på bilden här, när stenen träffar vid fötterna på Nebukadnessars staty och allting, allting trasas sönder och upphör att existera. Då så, vi ber om ursäkt för avbrottet och nu hoppas vi att tekniken ska vara med oss igen och att saker och ting ska fungera. Så att vi försöker ta oss tillbaka till där vi var och komma vidare. Och Det sista som jag berättade det var att den här statyn som representerar Babylon, den skulle förstöras när stenen kommer, när Jesus kommer och träffar, klippan träffar statyn vid fötterna. Genom Daniel kapitel 7 så förstår vi att påvemakten är det babylonska systemets representant i de tider som vi själva lever i. Samt också att det är vin, dess vin, som är de falska, det är alltså dess, dess falska lärare som utgår ifrån Babylon. Profetian säger också att fler kommer att ansluta, inte minst de protestantiska församlingarna. Men som jag nämnde tidigare så innefattar det just genom de hemliga sällskapen i praktiken hela jordens befolkning. Alla, all, allt, alla utom Guds folk representeras av Babylon. Men om vi studerar tidens tecken med denna kunskap för ögonen, studerar vi vad som sker i, i vår omvärld? Det är frågan. Eh, studerar vi vad som händer i världen kopplat till den här profetian? Införskaffar vi kunskap om de organisationer som vi vet representerar Babylon i vår tid? Ja, det är frågan. Gör vi det? Vi ska gå vidare och vi ska läsa även om tredje engels budskap. Som lyder kapitel 14, 9-12. Och En tredje ängel följde efter dem och sa med hög röst, om någon tillber vilddjuret och dess bild och tar dess tecken på sin panna eller på sin hand, så ska också han få dricka av Guds fredesvin som är helt oblandat i hans fredesbägare och han ska bli plågad med eld och svavel inför de heliga änglarna och inför lammet. Och röken av deras plåga stiger upp i evigheters, evigheternas evigheter och de har ingen ro, varken dag eller natt. De som tillber vilddjuret och dess bild och var och en som tar emot märket och dess namn. Här är de heligas uthållighet. Här är de som håller Guds bud och Jesu tro. Det är samma sak här. Vi kan våra profetier. Vi förstår att vilddjuret är Babylons representant i tiden som vi lever i, med andra ord påvemakten. Vi förstår att dess märke är en dag. Och Det gör vi, återigen, om vi tar Bibeln till hjälp. Vi läser från Andra Mosebok, kapitel 13, 6-10. I sju dagar ska du, hälla, ska du äta osyrat bröd och den sjunde dagen ska du hålla en fest till Herrens ära. Alla de dagarna ska du äta osyrat bröd. Ingenting syrat får finnas hos dig, och ingen surdeg någonstans i ditt land. Den dagen ska du säga till din son:" Detta sker till minne av det som Herren gjorde för mig då jag drog ut ur Egypten. Som ett märke på handen och ett tecken på pannan Ska detta påminna dig om att Herren förde dig ut ur Egypten med sin starka hand så att hans lag alltid är på dina läppar. Du ska följa denna stadga år efter år vid den bestämda tiden. Ja, vi ser tydligt eh, i och med detta att eh, det är en dag som det handlar om och vi ser eh, som, som texten säger att ett, en, ett tecken och ett märke på panna eller hand representerar just en dag. Eh, men eh, vi ska titta på eh, vilken dag det handlar om. Och Då ska vi börja med att ta en titt på en annan text. Som är från Andra Mosebok, kapitel 31, vers 13. Det lyder, ”Tala till israeliterna och säg, mina sabbater måste ni hålla. Ty sabbaten är ett tecken som förenar mig och er genom alla släktled för att ni ska veta att det är jag, herren, herren, som helgar er. Så Återigen, vi ser att det är dag som det handlar om när Bibeln talar om ett tecken eller ett märke. Vi ser att det är, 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 det är sabbaten som det handlar om som Guds dag, Guds heliga dag, lördagen. Men låt oss titta på vad det innebär för vilddjuret, vilken dag som avses där. Påvermakten ändrade genom kejsar Konstantin år 321 efter Kristus. det fjärde budet så att söndagen ersatte den sanna sabbaten som vilodag. Och det blev dag för tillbedjan för, för de som följde katolska kyrkans bud. och Därmed så blev också söndagen vilddjurets märke. Gud förutsade att detta skulle ske. I Daniel kapitel 7, vers 25, så läser vi om vilddjuret. Han ska höja sin röst mot den Högste, fara hårt fram emot den Högstes heliga och vilja ändra på högtider och lagar. Vi förstår att mänskligheten kommer att ställas inför ett val där det gäller att inta, inte motta vilddjurets märke. Ellen White säger att detta innebär att söndagslagar faktiskt kommer att införas i USA. Lagar som kommer att göra det möjligt, ska säga omöjligt, att helga den sanna sabbaten. Detta är vad vi kommer att stå inför. Så vilka är de tre änglarna som ska förmedla budskapet? Jo, det är du och jag. De tre änglarna är Guds folk. Det är vi Det är vi som ska förmedla budskapet. Guds folk i den sista tiden, ingen annan. Men gör vi det? Studerar vi verkligen tidens tecken? Studerar vi vad som sker i vår omvärld kopplat till denna profetia? Eller är det dags att börja följa Guds uppmaningar? Som jag berättade på morgonen så fann jag Jesus för fyra år sedan. Jag gjorde det genom en studie av vad som händer i världen, både idag och i förfluten tid. Detta började, som ni numera vet, år 2011 med en insikt att media styrs av en osynlig makt. Fortsatta studier med stort fokus på det vi kallar konspirationsteorier gjorde att jag blev medveten om att världen är fördjugen. Att makt, media, myndigheter inte förmedlar sanningen. Att makt, media, myndigheter kontrolleras av en kraft, en makt där ute. En som verkar i skuggorna. Jag började söka sanningen. Och mitt studium ledde till en insikt om både vilken den här dolda kraften är som finns bakom makt, media myndigheter. Men också vilket dess syfte är. Blev samma veva medveten om att Bibelns profetier beskriver detta. Vi har en 2500 år gammal profetia från Danielsboken som alltså bekräftar det jag efter fem års idogt forskande kom fram till. Och det innebar att jag gjorde djupdykning i Bibelns profetier. Jag fann att de var sanna överallt som jag tittade. Exakta förutsägelser, ibland till och med tidsprofetier. Och Det ledde mig till en insikt om att de här profetiorna kan inte vara skrivna av mänsklig hand. måste vara skrivna på något övernaturligt vis, bortom mänsklig förmåga. Det kändes som att jag för mig själv faktiskt genom mitt studium och genom min forskning hade bevisat Guds existens. Jag hade hittat sanningen. Jesus säger i Johannes 14.6 jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Och vidare säger han i Johannes 8.32, ni ska lära känna sanningen, och sanningen ska göra er fria. Så jag vände mig till Jesus Kristus. Jag sökte upp sjundedagsadventisterna i Göteborg. Och Detta därför att pastorer, det var pastorer på Youtube som jag berättat om, pastorer som i en avgörande mån och på ett avgörande sätt hade ledsagat mig de sista stegen fram till sanningen. Och jag inser i efterhand att det framförallt varit helig ande som varit den som har ledsagat mig. Min kontakt med sjundedagsadventisterna i Göteborg, med den dåvarande pastorn, det inleddes med ett kort vittnesbörd. Jag berättade för honom om min väg till tro, och han blev lite förskräckt. Han blev glad över att jag hade funnit sanningen. Han sa ja det är ju inte riktigt vad vi pratar om här. Men, sa han, det finns en person på sabbatsstudiet som har som han uttryckte det, liknande intresse som du. Så kom dit och prova. Och det gjorde jag. Och det stämde bra. Och Jag har varit god vän med den här personen ända sedan dess. Men jag har också upptäckt att tre budskap märkligt nog inte förmedlas speciellt ofta hos sjundedagsadventisterna i Göteborg. Antalet predikningar med detta innehåll det uppgår kanske till två, tre, max fyra stycken på mina fyra år inom kyrkan. Det finns predikanter inom kyrkan som önskar modifiera hur de ska tolkas. Man lägger in formler och beräkningar kopplade till Ellen Whites citat som resulterar att i praktiken så är det faktiskt bara första engelska budskap som predikas. Man menar att det är de, de andra samlas kring just det första engelska budskap och säger att allting handlar om tillbedjan. Men Ellen White säger tydligt att detta är fel. Hon säger i adventsbudskapet 325.2. Jag såg en skara som stod väl skyddad och säker och som ej fäste något avseende vid dessa Jag ville rubba, som, som ville rubba den tro församlingen hade. Gud betraktade skaran med välbehag. Jag blev visad tre trappsteg, första, andra och tredje ängens budskap. Min ledsagande ängel sade, Ve den som flyttar ett block, eller rör en prick i dessa budskap. Den riktiga förståelsen av dessa budskap är av största betydelse. Själars öde beror på det sätt var på de blivit mottagna. Jag blev återförd genom dessa budskap och såg hur dyrt Guds folk köpt sin erfarenhet. De hade uppnått den genom mycket lidande och allvarlig kamp. Gud hade fört dem framåt steg för steg till dess att han ställt dem på en solid, orubblig plattform. Jag såg personer närma sig plattformen och undersöka grundvalen. Några trädde ögonblickligen upp på den med glädje, medan andra och fel med grundvalen. Dessa senare önskade att förbättringar skulle göras så att plattformen blev säker, mer mera fullkomlig och de förklarade att den var fel anlagd. Men jag såg att nästan alla stod orubbliga på plattformen och uppmanade dem som stigit ner att upphöra med sina klagomål. Till Gud var den store byggmästaren, och det var mot honom de stredo. De talade om, eh, Guds, de talade om Guds underbara verk och om hur den, han hade fört dem till den fasta plattformen. Och tillsammans upplyfte de sina ögon mot himlen och ärade Gud med hög röst. Några av dem som hade klagat och lämnat plattformen blev och påverkade härav och steg och i ödmjukhet åter upp på den. Så att Ellen White är tydlig, att vi får inte, som hon säger, det, vi får inte ändra eller flytta ett block eller röra en prick i dessa budskap. Den riktiga förståelsen av dessa budskap är av största betydelse. Själars öde beror på det sätt varpå de blivit mottagna. Vi ska alltså inte finna fel, utan vi ska hålla oss strikt till dem. Den riktiga förståelsen av detta budskap är av största betydelse. Själars öde beror på det. Så att min första tid som adventist det har varit en aktiv och en händelserik tid. Jag har inte bara besökt kyrkan i Göteborg, utan många andra verksamheter. Jag har bland annat besökt församlingar i Skövde Helsingborg, där jag gett mitt vittnesbörd. Jag har spelat in mitt vittnesbörd i Göteborg. Och det här på Light Channel tidigare i januari i år här i Helsingör. Jag har engagerat mig i styrelsearbete i Göteborg. Jag sköter hemsidan och i det arbetet med hemsidan så kom det sig att jag åkte till Valencia för att vara med på ett TED, alltså ett divisionsmöte om kommunikation. Jag har engagerat mig i hälsa, jag har startat en hälsoklubb tillsammans med andra och jag har besökt många av Unionens möten på det här området, alltså hälsoområdet. Jag har även varit på asi möten ett par gånger och var i Köpenhamn, där den sydafrikanske pastoren Walter Veith var där på sitt fem dagar långa besök. Jag har även besökt så kallade oberoende ministries av olika slag. Light Channel är en av dem. En annan av dem heter Stensult. Jag har nämnt den tidigare. ligger sex mil utanför Göteborg. Så Det har varit en välsignad tid. Jag har kommit att växa i tro. Jag har kommit närmare Gud. Jag har etablerat en ständig näring, när, närhet till honom eh, via en intensiv dialog eh, i bön. Och det är som att jag, jag samtalar till honom dagligen och varje stund. Jag har knutit många kontakter inom församlingen, eh, inte bara i Göteborg, som ni märker. Och det har gett mig många erfarenheter. Dessa kontakter och denna tid har gett mig en insikt om att tre budskap inte förmedlas på det sätt som Ellen White beskrivit. Kom ihåg, hon sa ett arbete av största betydelse har trots dem, nämligen att förkunna det första, det andra och den tredje ängelns budskap. Ingen annan uppgift har så stor betydelse. De får inte tillåta något annat att uppta deras uppmärksamhet. Jag anar att vi förmodligen inte lever upp till detta. Ja, inte någonstans i världen. Kanske möjligtvis med undantag för en del oberoende ministries. Men, men de som startar dessa ministries, de gör det därför att de annars tystas ner och fryses ute från deras tidigare församling. Ministries blir eh, faktiskt deras enda utväg. Och detta rör sig oftast om mycket seriösa, ärliga, kärleksfulla, samvetsgranna sanningssökare. Men, men deras budskap och levande förefaller betraktas som obekvämt i vår församling. Det som de säger betraktas av vårt ledarskap som konspirationsteorier. Och man tar i bästa fall till halvsanningar eller ord lösryckta ur sitt sammanhang för att tysta ner dessa röster. Vårt samfund verkar ha övergivit sanningen till förmån för mjukare och mer bekväma sanningar. Man tar fram förstoringsglaset för att granska det som sägs, granska det i sömmarna. Man avvisar dessa personer. Låter det här som Laudikea? Ja, tyvärr är det så jag upplever vår församling idag. Vi är verkligen Laudikea. Men Gud har förutsett detta, inte bara genom sin beskrivelse av Laudikea. Församlingen idag den, den är ju som jungfrurna i liknelsen om de tio jungfrurna. Från Matteus 25, 1-13 så kan vi läsa detta. Liknelsen om de tio jungfrurna i Matteus 25 framställer också det som de upplevde som hade väntat på Kristus. I Matteus 24 svarar Kristus på lärjungarnas fråga om tecken på hans ankomst och världens ände. Han hade angett några av de viktigaste händelserna i världens och församlingens historia, från hans första till hans andra ankomst. Bland dem var Jerusalems förstörelse, den stora hemsökelse som drabbade församlingen under de herniska och påvliga förföljelserna, förmörkandet av solen och månen och stjärnfallen. Därefter talade han om att han skulle komma tillbaka och upprätta sitt rike. Han framställde då liknelsen om att två slags tjänare som väntar på hans ankomst. Det 25 kapitlet börjar med orden då ska det vara med himmelriket som när tio jungfrur tog sina lampor och gingo ut för att möta brudgummen. Här talas det om den församlingen som lever på den sista tiden, alltså vår församling. Samma församling som omnämns i slutet av det 24 kapitlet. I liknelsen framställs den upplevelse som de måste gå igenom med beskrivningen av ett bröllop i Österlandet. Då gingo de då ska det vara med himmelriket som när tio jungfru tog sina lampor och gingo ut för att möta brudgummen. Men fem av dem vore förståndiga, och fem av dem vore oförståndiga. De oförståndiga tog väl sina lampor, med, men, men tog ingen olja med sig. De förståndiga åter tog olja i sina kärl, kärl lika med lamporna. Då nu brudgummen dröjde, så blev de alla sömn, sömniga och somnade. Men vid minadstiden så gör det ett anskrig Se, brudgummen kommer, går ut och möter honom. Jesus, Jesus han återger i denna eh, Och han, han ger den här liknelsen i anslutning till att han klargör tecknen för sin egen återkomst. Och som vi ser, det gäller alltså den sista tiden. Han säger att tio jungfru kommer av tio jungfrur kommer alla att somna. Alla. Är det inte det vi ser idag? Några menar att liknelsen enbart gällde för tiden strax före 1844. Att händelsen är passé. Men detta är inte vad Ellen White säger. Låt oss titta på vad hon skriver. När den tredje ängens budskap predikas på ett korrekt sätt åtföljs det av en kraft som kommer att lämna ett bestående inflytande. Men det måste kompletteras med gudomlig kraft, annars kommer det att, inte att åstadkomma något. Jag hänvisas ofta till liknelsen om de tio jungfrurna varav fem var kloka och fem var dåraktiga. Denna liknelse har uppfyllts och kommer att fortsätta att vara vår tids sanning. för Den har en speciell betydelse för den tid vi lever i och precis som den tredje ängens budskap har den uppfyllts och kommer att fortsätta att bokstavligen uppfyllas ända till Jesu återkomst. I liknelsen hade de tio jungfrurna lampor men endast fem av dem hade den tillräckligt för att hålla sina lampor brinnande. Detta representerar kyrkans tillstånd. De visa och dårarna har sina biblar och förses med alla nådens medel. Men många uppskattar inte det faktum att den måste ha den himmelska funktionen. De lyssnar inte på inbjudan. Kom till mig, alla ni som arbetar och är tunga, tungt lastade, tunga lastade, så ska jag ge er vila. Ta mitt ok på dig och lär dig av mig, ty jag är ödmjuk och ödmjuk i hjärtat och ni ska finna vila för era själar, ty mitt ok är lätt och min börda är lätt. Vi ser alltså att eh, både liknelsen om de tio jungfrurna och eh, tre änglars budskap kommer att gälla ända till tidens slut, ända till Jesu återkomst. Och Detta är allvarligt, mycket allvarligt. För Vi får inte, bli som, som judarna, leva med mycket, mycket stor kunskap om profetiorna där vi i egen kraft ställt upp en förväntad bild av vad framtiden bär med sig. Kom ihåg de glömde att studera tidens tecken. De glömde att ha fokus på det vi kallar nuvarande sanning, eller på engelska ”present truth”. De glömde att jämföra Jesu liv med profetiorna. De förväntade sig en konung som återupprättade judarnas rike här på jorden. Men de hade undvikit att fästa uppmärksamhet på de profetior som förutsåg hans faktiska uppdrag, hans lidande och hans död. Vi får inte göra om samma misstag. Vi får inte förkasta det ljus som har givits oss. Ellen White är tydlig på den punkten. Jag blev visad tillbaka till förkunnandet av Kristi första ankomst. Johannes blev utsänd i Elias ande och kraft för att bereda vägen för Jesus. De som förkastade Johannes budskap fingo ingen nytta av Jesu lära. Deras motstånd mot det budskap som förutsade hans ankomst förde dem därhen att de ej beredvilligt antog ens de kraftigaste bevis för att han var Messias. Satan ledde dem som förkunnade Johannes budskap att gå ännu längre, att förkasta och korsfästa Jesus Kristus. Genom att så göra intog de en sådan ställning att de ej kunde motta pingstdagens välsignelse som skulle ha visat dem vägen in i den himmelska helgedomen detta att förlåten i templet rämnade visade att de judiska offringarna och förordningarna ej längre skulle bli antagna. Det stora gudomliga offret hade offrats och blivit antaget och den heliga Ande som nedsteg på pingstdagen ledde lärjungarnas tankar från den jordiska helgedomen till den himmelska, Lite Jesus med sitt blod ingått för att utgjuta över lärjungarna det goda som hans försoning åvägra Men judarna överlämnas åt fullständigt mörker. Allt det ljus som de kunde ha haft angående frälsningsplanen gick förlorat för dem. Och de förlitade sig fortfarande på sina onyttiga offringar. Den himmelska helgedomen hade trätt istället för den jordiska. Men de visste inte om den inträdda förändringen. Därför kunde Kristi medlare tjänst i det heliga icke gagna dem. Mm. Vi ser alltså att det är dags för oss jungfrur att vakna. Det är dags att fylla på olja i våra lampor. Det är dags att be att få uppfyllas av den heliga anden. Det är dags att börja följa Guds uppmaningar. Så vad behöver vi göra? Först och främst ska vi lära av dem som vet, profeterna. Inte minst vår tids profet, vårt eget samfundsprofet profet Ellen G. White. Men vad gjorde profeterna förr? Vad gjorde till exempel Daniel i tider av frustration och nöd? Vi läser från Daniel, kapitel 9, vers 3-6. Jag vände mig till Herren med bön och åkallan och höll fasta i säck och askan. Jag bad till Herren, min Gud, och bekände. Ak, Herre, store och förfärande Gud, du som troget håller fast vid förbundet med dem som älskar dig och håller dina bud. Vi har syndat och handlat orätt, vi har dragit skuld över oss och trotsat dig. Vi har vänt oss bort från dina bud och lagar. Vi har inte lyssnat till dina tjänare profeterna, som talat i ditt namn till våra kungar, hövdingar, fäder, och till allt folket i landet. Profeterna lär oss först och främst att vi inte klarar detta i egen kraft. Vi behöver ödmjuka oss. Vi behöver be. Vi behöver fasta. Vi behöver också utveckla en Kristuslik karaktär. Det här lär vi oss Från följande. Vi lär oss via att vi är Guds folk, hans församling, hans brud. Vårt uppdrag är att missionera, sprida Guds ord, så tre änglars budskap. Men vi kommer inte att ha någon trovärdighet i det uppdraget såvida inte vi faktiskt lever som vi lär. Rättfärdig är den som har Jesu tro och i hans kraft Håller hans bud. Vi, vi måste visa för våra medmänniskor att det är detta som är vår strävan. Vi behöver spegla Guds karaktär. Det är viktigt att vi inte bara fokuserar på individen. Det är viktigt att vi också inom församlingen enar oss. Vi. Som församling behöver också utstråla Guds karaktär. Församlingen behöver visa inbördes kärlek och förståelse. Vi måste samtidigt vara noga med att notera att detta inte får innebära att vi avviker från vårt uppdrag. Kärleken får inte innebära att vi gör avkall på detta. Kärleken bör alltså innefatta Även de oberoende ministries som jag nämnde, som i åratal har studerat sanningen för sin tid. Många av dem har full koll på att tiden är kort. De vet genom sin, sitt studium av profetierna att de till nästan 100 är uppfyllda. Så eh, låt oss läka alla sår. Låt oss gå samman som en stor familj. Låt oss lyssna till profeten Ellen Whites ord hon säger, inget annat får uppta våra tankar. Låt oss kunna tre änglars budskap. Det är dags att börja följa Guds uppmaningar. Låt oss be. Kära himmelska Fader. Vi tackar dig för sanningen som vi har fått genom ditt ord i Bibeln och profetians Ande. Vi tackar för ditt tålamod med oss. Vi, ett motsträvigt och envist och dömdristigt släkte, som tror att vi är rika, har vunnit rikedom och saknar ingenting, men som inte förstår att just vi är eländiga och umkansvärda och fattiga och blinda och nakna. Herre, förlåt oss vår dömdristighet. Förlåt oss våra synder. Vi ber att du nu ska väcka oss ur vår jungfrusömn. Vi ber att du ska väcka en längtan om att gå bort från vårt laudikea-tillstånd. En längtan att gå bort från det ljumna tillstånd. för att istället känna en längtan till att bli varma. För vi önskar att komma till dig. Vi önskar inte att du ska spy ut oss ur din mun, utan att du ska ta emot oss med en öppen, nåderik och kärleksfull famn. Herre, vi ber om din styrka och, hans energi och energi att utveckla en karaktär lik din. Vi ber om din vishet att följa den plan som du stakat ut åt oss. Och vi ber om din försyn och att din försyn ska leda våra och andra människors steg till möten som kan bära frukt. Vi ber om hjälp från dina heliga änglar att hålla oss borta ifrån Satans alla försök till bedrägerier. Vi tackar och Vi prisar dig, Herre, för allt som du har gett oss och kommer att ge oss framöver. Vi ber allt detta i ditt heliga namn. I Jesu Kristi namn ber vi. Amen.